press suspension and back my voice just blah blah blah. Jag vill inte testa bromsarna. Vänstersidan helt katastrof. Katastrof. Kör allting på en gång så det är klart. I tror det är ABS-pass. Swipar.
Kök på. Ja, det var de här. Jag tror det är de. Fel. Nej, köpte jag en bil. Ja, ja. Kommer säkert till landning någon gång. Thank you.
find a solution. My engine start roughly. Same tanks even if I drive it. Very day. Okay. Batteri. Då är det någonting annat ju. Ja, 1000 spänn för ett luftfilter så. Examen chocker absorbers and sprayers. It's right for the bad. Okay. Check it. Ja, bra fram. Vill jag se om de är bättre bak. Det var inget problem där inte.
källaren då som är skrot. Yay! Tja! Jo då, det går bra.